Hey Sean. Oh my god. Idag så ska jag svara. Eller jag ska inte fara någonstans. Alltså, jag har gjort mitt smink just. Jag ska fara, jag ska laga mat snart. Sen efter det så ska jag fara. Och jag ska fara på ett läger. Och ni ska få hänga med mig på det här lägret. Jag kommer antagligen inte filma bara. Men jag kommer filma de som kommer vara där för att de vet om det här och det kommer bli kul. Så ja. Jag hoppas att ni blir glada och att ni tycker om att se den här vloggen och kanske ni får någon idé av den här vloggen. Vi syns och så syns. Hej då! Ska boka. Jag däremot ser på YouTube för den enda plattformen jag ser på filmerna. Videon, jag ser på PG. Olja har jag kvar längst än i hörnet där också. Det blir min sopkorg. Ska du fortsätta? Vart ni bokar? Ser jag. Vi syns sen när jag är ute klart och så kanske jag har plockat färdigt. Jag ska nu packa lite, jag är nu för att det är lite smink och sånt jag ska ha med. Men annars tror jag att det går bra, säger jag. Vi hörs. Hej då! Sen så ska jag ta och packa. Och så ska jag bege mig till lägerplatsen. Eller egentligen, jag ska åka taxi dit till en plats som heter Dalsbro. Det är en plats. Där gick jag till skolan. Ja, så jag ska bara packa. Som ni ser. Här, så jag kan visa. Här, oj min kamera. Här så kan ni se. Att jag har inte packat lite allt ännu. Men ja, jag ska styra lite här och ja, så syns vi sen. Jag sitter ute nu och jag ser här, jag sitter över lite och läser min manuskript för att jag vet egentligen vad man ska göra för att, ja som jag kanske berättade så, jag ska vara ledare i år och jag ska ha en hjälpledare, hon heter Jennifer, hon är jättesnäll tjej. Jag tror att hon också kommer att komma in i den här vloggen, vi får se. Om hon vill ha länk. I alla fall.
Jag håller på att läsa här och se på en fin utsikt. Och ja, vad ska man säga med? Ja. Men i alla fall, jag vet inte hur jag ska säga med. Men det är just det. Taxin borde komma snart. Och jag borde göra mig klar snart. Och ja, vi packar allting. Och det måste vara klart nu. Bara spara iväg med taxi och så syns vi sen vid hamnen. Hej då. Okej, nu är jag på väg. Jag glömde filma lite, jag backar med jag. Nu är vi på väg till ön. Jag kommer filma sen när jag kanske lägger upp den, jag är inte alldeles säker. Eller om jag slutar vloggen här, men jag har ingen aning ännu. Men ja, det känns så. Jag hoppas att ni hör. Så. Hej då! Som ni ser så har jag varit simma. Jag har bytt om mig. Ja, och nu väntar jag på... Försvinna sidan och vad det blir när jag slåknar jag. Jag har vlogg här. Där har vi Emma. Ni kan följa henne på TikTok och bara Martin. På Instagram. Ja, och sen har vi Jennifer. Oh my god. Vad ska jag följa dig också? På TikTok eller? Ja, ska bli kändis här. Vi ska få nu och se på film. Och ja. Så. Och imorgon så blir det en större dag. Men alltså jag har byggt en nu. Alltså jag har byggt en nu. Alltså idag för att jag inte vill se en film imorgon. För att jag är barn och då vill jag inte att jag vill filma barn för att jag är en tillåtelse. Okej? Men ja. Men... ni kan få se min... vad heter det? Ni kan få se mitt tält och hur jag bor. Med hon där, Jennifer. Ja, ni kan gå och följa de här två på TikTok. Det finns en beskrivning. Men ja. Ska jag säga någonting? Bye. Good night. Good night.